I Korskyrkan vill vi att alla människor ska få erfara Guds förvandlande kärlek. Oavsett var du kommer ifrån. Vad du har varit med om. Eller vad du tänker om Gud idag. Är du välkommen att upptäcka vem Jesus är. Tillsammans med oss. Tvivlande eller övertygad. Rusten eller hel. Gud vill möta dig där du är. Så låt oss nu, alla generationer tillsammans, upptäcka hur Jesu död på korset befriar oss ifrån skuld och skam. Och hur hans uppståndelse öppnat dörren för ett liv i överflöd. Låt oss tillsammans lära känna den Gud som älskar oss med evig kärlek. Välkommen till Korskyrkan Stockholm och till gudstjänst. Hej och välkomna till Korskyrkan i Stockholm den här 8 november. Fars dag är det. Vi gratulerar våra fäder. Oavsett relationen som vi har till dem, om de är god eller dålig, så får vi ändå uppmuntra våra fäder idag och tänka, skicka en särskild tanke. Vi får fira gudstjänst tillsammans och det är fantastiskt att få göra det. Jag säger ordet fira gudstjänst för det är så jag tänker på det, oavsett om jag kommer in hit till Korskyrkan på Birger 66 eller om jag är hemma i min lägenhet eller var jag nu finns, så får jag fira gudstjänst och jag vet att jag får fira det tillsammans med andra. Så jag hoppas att du inte tittar på gudstjänst utan att du firar och är med tillsammans med oss här som är delaktiga i gudstjänsten. Jag tänker på att det finns mycket runt om i vår värld som stör oss, som vill ta fokus från oss. Men att lovsjunga, det är det som sätter rätt fokus, som sätter fokus på vem Gud är, vad han har gjort för oss. Och det vill jag ta med in i den här gudstjänsten. Och förhoppningsvis så kan vi tillsammans upphöja Jesus. Psaltaren består av många olika psalmer. Det är om sorg, förtvivlan, glädje och tacksamhet. Men det är också lovprisning. Så jag vill läsa ifrån psalm 150 som verkligen är lovprisning. Halleluja! Prisa Gud i hans helgedom. Prisa honom i hans mäktiga valv. Prisa honom för hans mäktiga gärningar. Prisa honom för hans väldiga storhet. Prisa honom med basunklang. Prisa honom med lyra och harpa. Prisa honom med tamburin och dans. Prisa honom med strängar och flöjt. Prisa honom med ljudande cymbaler. Prisa honom med klingande cymbaler. Allt som andas ska prisa Herren. Halleluja! Och det får vi ta med oss in. Och så får vi sjunga utifrån psalmbokens psalm 3. Helig, helig, helig. Herren Gud allsmäktig. Var med tillsammans med oss.
Tack Jesus att det är dig vi får rikta vårt fokus till, Herre. Tack för att du kom ner hit till jorden, Herre. Tack för att det du gjorde på korset, det är det som vi får ta del av än idag, Herre. Tack för att du har varit och du är i evighet, Jesus. Tack för att vi får sätta vår tillit till dig, vår förtröstan på dig. Oavsett om vi har glädje i våra hjärtan eller om det är fullt med sorg och elände, Gud, så är du densamme. Och det är bara din kärlek och din frihet som gör att vi kan få leva i frid och frihet på den här platsen, på den här jorden, Gud. Tack för att du sätter oss fria. Amen. Över att vi får fira gudstjänst tillsammans. Och jag säger som Åsa
att jag verkligen tycker det är fantastiskt att vi firar gudstjänst. Oavsett om du är själv hemma eller om du är tillsammans med din familj, så får vi göra det tillsammans. Och vi ska få lyssna på Rickard Hultmar, som är vår föreståndare, som kommer predika idag för oss om ett möte med Jesus. Och det är vårt tema under den här perioden, att vi ska få dela flera människors möten med Jesus, och som vi får läsa om i Johannes evangeliet. Jag heter Katarina Nilsson och jag är en av församlingsledarna här i Korskyrkan. Och innan vi får lyssna till Rickard, så vill jag påminna eller ge möjligheten att vi får ge till församlingen, och du får vara med och bidra till det. Och det kan man göra på olika sätt, genom Swish eller genom bankgiro. Vi har en vision och drömmer om ett förvandlat Stockholm präglat av Guds rikes närvaro. Att fler människor, att många fler ska få ett möte med Jesus och lära känna honom och få del av evangeliet om hopp och kärlek. Det är förstås frivilligt att ge, men vi hoppas att du vill vara med och bidra till det. Om du vill veta mer om vad som händer hos oss här i församlingen, så kan du gå in på Korskyrkans hemsida, som är korskyrkanstockholm.se, eller följ oss på Instagram och Facebook, och då får du se vad som händer här och när vi har möjlighet att öppna upp för att mötas här igen. Innan vi lyssnar på Rickard så ska vi be tillsammans. Tack far för att du är våran far och att vi får leva i din kärlek och i din nåd. Tack för att du känner oss och du vet vad vi behöver var och en personligen. Tack för att du möter oss individuellt. Och tack för att du vill möta oss den här söndagen på det speciella sätt som var och en behöver. Med utmaning, med hopp, med tröst. Ja, du vet, helige Ande, tack för att du är närvarande i varje hem där var och en befinner sig just nu. Amen. Vi ber om ursäkt för det lilla mikrofonmissödet. Det är sånt som händer med tekniken ibland, att det dör när man vill att det ska leva. Och vi ska idag prata om liv förstås. Jag heter Rickard Hultmar och är pastor här i Korskyrkan och ska ha dagens predikan. Jag tänkte här i veckan, vem hade kunnat ana för ett år sedan att vi skulle vara i världen där vi är nu, att de flesta av våra gudstjänster under 2020 skulle ha varit på det här sättet, digitalt. Att vi nästan har samlats mer hemma i soffan framför en skärm än i kyrkan tillsammans. Och i våras när den här pandemin kom, så vem hade kunnat ana, vem hade kunnat tro att det här skulle hålla på så länge? Då tänkte vi, ja men några veckor, sen är det över. Sen i somras så, när kurvorna gick ner, så tänkte vi, ja men nu kommer vi att kunna satsa som vanligt. Och bara för 2 veckor sedan när jag stod här och predikade, så tänkte jag, åh vad härligt att få samlas som församling. Och nu kanske vi snart kan öppna upp så att vi får mötas igen. Men vad visste vi? Och vad är det vi tror att vi vet om framtiden som vi kanske inte vet? Vi lever helt enkelt i en tid som är väldigt svår att förutse. Det är svårt att veta vad som ska ske ens liksom i morgon, ännu mindre till jul eller nästa år. Det här är ju något som påverkar oss alla på olika sätt. Det gör att vi kan känna oss både frustrerade, missmodiga. Kommer vi att kunna fira jul med familjen? Den där resan som jag ville göra, eller den där semestern som jag hade planerat här i vinter, kommer att kunna bli av? För det är så mycket som vi inte vet. Vi behöver förstå att vi också lever i en tid som är den kanske svåraste för mänskligheten under, i alla fall under min livstid. Där hela världen påverkas av den här coronapandemin och också av alla följdverkningar av den. Så att om jag och du känner oss personligt påverkade, så är det inte bara vi, utan det är egentligen hela världen som berörs av det som händer och sker. Så det är på ett sätt okej i det här läget att känna sig lite vilsen och frustrerad när vi ser på världen.
Som kristna så tänker vi att ja, men vi har ju Jesus och så. Det är det vi ska tala om här idag. Men jag tror och har märkt även på mig själv att min tro har inte varit riktigt rustad för det här. För att det som vi har vant oss vid att ha varann, att gå på gudstjänst, att världen fungerar på ett visst sätt. Och sen så när den inte gör det, så men var är då min tro? Vad händer i det här hopplösa läget? Och jag skulle ändå vilja säga att vi alla är påverkade av det moderna tänkandet som vi lever i. Där Gud inte riktigt är en del av våran vardag. Utan han är kanske en tanke som vi kommer till ibland. Men det budskap som vi ska gå in i idag talar om Gud, om Jesus, om livet på ett lite annat sätt. Katarina sa här att vi ska tala om mötet med Jesus, och vi bestämde här i höstas att vi skulle jobba med det temat utifrån bibelversen i Johannes 10:27 där Jesus säger: mina får lyssnar till min röst och jag känner dem och de följer mig. Och Johannes, evangelisten, hans ärende är att vi ska få möta Jesus, den gode herden, att vi ska sätta vår tillit till honom och att vi ska följa honom. Det är hans ärende. Och som församling så läser vi också nu Johannes evangeliet. Och du kan hitta våran bibelplan på om du är med i Korskyrkan i våran Facebookgrupp. Annars så är det Johannes evangeliet rakt igenom, så att det är lätt att hänga med. Jag vill tala idag utifrån rubriken Om du bara visste, och läsa texten från Johannes 4 kapitel om när Jesus möter kvinnan från Samarien. Sykar. Vi går direkt in i texten och läser från vers 4. Han måste ta vägen genom Samarien och kom där till en stad som heter Sykar, inte långt från den mark som Jakob gav sin son Josef. Där fanns Jakobs källa. Jesus, som var trött efter vandringen, satte sig ner vid källan. Det var mitt på dagen. En samarisk kvinna kom för att hämta vatten. Jesus sa till henne: ge mig något att dricka. Lärjungarna hade nämligen gått bort till staden för att köpa mat. Samariskan sa: hur kan du som är jude be mig om vatten? Jag är ju en samarisk kvinna. Judarna vill inte ha något med samarierna att göra. Jesus svarade henne: om du visste vad Gud har att ge och vem det är som säger till dig: ge mig något att dricka, då skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten. Kvinnan sa: herre, du har inget att hämta upp det med och brunnen är djup. Varifrån tar du då det levande vattnet? Skulle du vara större än vår fader Jakob som gav oss brunnen och själv drack ur den, liksom hans söner och hans boskap? Jesus svarade: den som dricker av det här vattnet blir törstig igen, men den som dricker av det vatten jag ger honom blir aldrig mer törstig. Det vatten jag ger blir en källa i honom med ett flöde som ger evigt liv. Kvinnan sa till honom: herre, ge mig det vattnet så att jag aldrig blir törstig och behöver gå hit efter vatten. Herre, jag ber att du ska tala till oss idag genom ditt ord här. I Jesu namn. Amen. Det första som vi behöver förstå ur den här texten är att Jesus vill att vi ska veta något. Jesus vill att du och jag ska veta att han både vill och kan rädda oss. Det är hans uppdrag att rädda människor. Att han är världens frälsare. Och det är därför han måste ta vägen genom Samarien. Det är uppdraget att rädda människor som driver honom. Gud leder honom till Samarien. Och därför så korsar Jesus också din väg idag i den här predikan. För att han har ett budskap till dig. Han har någonting som han vill meddela till dig. Den här berättelsen är ju ett samtal mellan den här kvinnan vid Sykars brunn och Jesus. Och Jesus vänder det här vardagliga samtalet där han behöver ett glas vatten till ett existentiellt samtal med den här kvinnan. Och det vi kan förstå om henne är att hon är utstött. Hon är ensam vid den här brunnen mitt på dagen. Hon har stora behov. I en annan översättning så säger hon, om man kan ana liksom
humorn i det hela. Alltså, om du ska ge mig vatten, du har inte ens en hink. Alltså att det är ett stort behov hon har av törst. Vi förstår av den längre berättelsen sen också att Jesus säger till henne, fem män har du haft och den du nu har är inte din man. Hon hade relationsbekymmer kan man säga. Vi förstår att hon funderade på tillbedjan av vem Gud är om Messias ska komma. Så hon var också en andlig sökare. Och till henne har Jesus ett ärende. Och till hela det folk som hon representerar i den stan. Som antagligen är ganska lika henne. Och det här att Jesus kommer till Samarien, till de här människorna. Med alla de här den här kvinnan med de trassliga situationerna och till hennes folk. Det ger mig hopp att Jesus också har ett ärende till mig, till oss och till dig idag. Jesus använder den här vardagliga bilden av vatten i en brunn som en bild på det djupaste existentiella behovet som vi människor har. Och vårt existentiella behov yttrar sig ofta som törst. Alltså vi är törstiga, vi får begär efter olika saker. Vi känner en stark längtan efter något som, för att försöka släcka och fylla det här i oss som hungrar och törstar. Och det finns i våra känslor och i såna här tider när världen inte ser ut som den brukar så kommer ju ofta den här törsten upp ännu tydligare i oss. För det är någonting som skaver. Det är något som inte känns som det ska. Och då hittar vi människor olika tillfälliga sätt att släcka de här existentiella behoven, den här törsten. Relationer, sex, porr, det kan vara fester, resor, sport, musik, film, Netflix-serier, sprit, droger, ja, you name it. Alltså allt det här som vi tar till för att försöka döva den här hungern eller släcka den här törsten som finns i oss. Som är något djupare i oss alla. Predikaren skriver i kapitel 3 och 11 att Gud har lagt evigheten i människornas hjärtan. Alltså att Gud har skapat oss med ett existentiellt evigt behov. Ett större behov än bara det fysiska som vi kan se och ta på. Och underförstått också att det är bara Gud själv som kan fylla det tomrummet. Det är bara Gud själv som kan släcka den törsten i oss. Och Jesus, han vill fylla det tomrummet hela vägen upp, hela tiden. Det här vattnet då, vad är det Jesus vill ge till den här kvinnan? När Jesus säger, om du visste, om du bara visste vad jag har att ge och vem jag är. Vad är det han vill ge? Sandra som är med i vår hemgrupp, hon lyfter i våra samtal ofta upp tonen. Alltså vad har Jesus för ton när han säger det här? Hur låter det? Och jag liksom försökte tänka mig in i det i den här berättelsen och tänker mig, Jesus han har vandrat, det är mitt på dagen, det är varmt, han är törstig, han sätter sig vid brunnen. Så antagligen är det liksom en lite så här torr, halvhes, sprucken, trött röst som säger, kan du ge mig lite vatten? Och sen så börjar det här samtalet, så börjar jag ana liksom en retsam ton i det Jesus säger. Du kanske läser det här på något annat sätt, men det är liksom så här, ja, men om du bara visste. Om du bara visste vem det är som du pratar med. Kvinnan förstår ju förstås ingenting direkt. Men Johannes, som har skrivit Johannes evangeliet, han har ju redan berättat vem Jesus är. Så att vi, när vi kommer här till kapitel 4, så har Johannes beskrivit väldigt tydligt vad det är vi behöver veta om Jesus. Som kvinnan inte visste, men som vi som har läst texten ska veta. Några av de saker som Johannes lyfter fram i kapitel 1 är att Gud blev människa i Jesus. Alltså Gud blev människa i Jesus, så Jesus är Gud. Han är utsedd av Gud att ta bort världens synd. Alltså att lösa oss från synden och alla de band och bojor som ondskan har skapat i oss. Han är Guds son, så det är en konungslig titel. Han är Israels kung.
Han är Messias, han är den person som folket har väntat på, som ska komma med de goda nyheterna, som ska komma med det här riket. Och Johannes förklarar också att han har visat vem han är genom de tecken, genom de mirakel som han gjorde. Bland annat att han gjorde vatten till vin i väldigt stor skala på ett bröllop. Själva gåvan som Jesus kommer med har Johannes också förklarat. Och det är att vi kan bli Guds barn. Vi kan få en relation med Gud genom Jesus. Där Gud kan få bli våran far. Alltså en person som tar ekonomiskt, socialt ansvar för oss. Ett totalt stort ansvar som vi kan komma till och luta oss mot när det blåser. Jesus kommer med också gåvan som är evigt liv. Att vi får leva för evigt. Och en räddning undan domen och undan Guds vrede. Om man sätter sin tillit till Jesus. Så det här är gåvan. Guds barn, evigt liv, räddning undan domen och Guds vrede. Johannes skriver bland annat i Johannes 3 och vers 36. Den som tror på sonen har evigt liv. Den som inte lyder sonen ska inte se livet, utan Guds vrede blir kvar över honom. Så det är det här Johannes vill att du och jag ska veta. Det är det här Jesus vill att kvinnan vid brunnen ska veta. Att han är Gud, han är Messias. Och att han har någonting att ge som hon behöver och som hon inte har. Någonting som också kan förändra hennes liv, släcka hennes törst och fylla hennes innersta behov och innersta begär. I den här tiden som vi är nu så tänker jag att vi behöver lyssna när Jesus säger: om du bara visste. Om du bara visste vad jag har att ge. Om du bara visste vem jag är. Och jag tror att det här är en inbjudan till oss från Jesus att förstå vem han är. Också i den här tiden när vi har så svårt att veta och förstå hur världen kommer att se ut imorgon eller nästa vecka eller nästa år. Vem är Jesus då? Vad kan han ge till oss? Om du bara visste. Det jag vet, det är ju både det jag har läst i Bibeln men också det jag själv har upplevt. Jag satt och liksom skrev ner i rubrikform några saker som jag vet om Jesus utifrån vad han har gjort i mitt liv. Jag vet att jag fick frid när jag tog emot honom. När jag gjorde honom till min herre. Jag vet hur den friden känns. Jag vet att jag blev helad i det var i den här armen, i båtbenet som hade spruckit men blev helt vid förbön. Jag vet att jag har fått drömmar som har varit profetiska, som har hjälpt mig att förstå min situation och saker och ting som jag har behövt göra. Jag vet att jag har fått uppmuntrande ord av människor i församlingen som de inte har kunnat veta på ett naturligt sätt men som har uppmuntrat mig och hjälpt mig att förstå att Gud vet hur jag har det, hur min situation ser ut. Jag vet att jag har fått också profetiska tilltal där människor har sagt ord från Gud in i mitt liv som har pekat riktning och hjälpt mig att välja rätt väg i livet flera gånger. Jag vet att jag har upplevt Guds kraft på ett sånt påtagligt sätt att jag till och med har ramlat ner på golvet en par gånger. Vad det egentligen ska vara bra för, det vet jag inte. Men jag vet att det har hänt. Och att jag har känt det. Känt den här kraften som jag själv inte kan rå på. Så jag vet att Gud är på riktigt. Jag vet att jag har fått Guds hjälp i många trängda lägen. När jag har bett för min situation. Det handlar både om ekonomi och andra trängda situationer. Där bara Gud kunde komma med en lösning. Jag vet att Gud har gett mig vishet i arbetet, gett mig tankar, idéer, lösningar på problem som jag inte själv skulle kunnat se eller komma på. Som Gud har gett mig och som har hjälpt mig, församlingen eller den arbetsplats där jag har jobbat att hitta en lösning som ingen såg tidigare. Jag vet att Gud har hjälpt mig att vara en förälder och jag vet hur mycket det har betytt för mig att Gud har hjälpt mig. För jag vet vad jag själv kan och klarar av och vad jag inte klarar av. Och vad Gud har gjort i mig och i min familj.
Jag vet att han har gett mig tålamod när mitt eget tålamod har varit slut, till exempel. Och jag vet att jag varje dag får känna hans närvaro i bönen. När jag tar tid, när jag ber, så vet jag att Gud är där. Och hur kan du säga, hur kan du veta? Ja, men jag vet, både för att han lovar det i Bibeln, men också för att jag har upplevt det. Att han är där, att han talar till mig. Att jag får höra herdens röst och jag får följa honom. Jag vet att han har gjort andra mirakel runt omkring mig också. I många människor i församlingen här i Korskyrkan. Där människor har fått uppleva frid, frihet, helande och sådana profetiska ord och situationer som jag nämnde tidigare. Och det finns väldigt många som kan berätta om att Gud har gjort spännande saker. Så att vi kan veta att Jesus är med oss. Vi kan veta att det här livet är på riktigt. Och när Jesus säger om du visste, så är det för att han vill att vi ska veta vem han är. Och vad han kan ge till oss. Och att han kan ge oss mer än vad vi har smakat på tidigare. Att han kan fylla det här existentiella, eller släcka den existentiella törsten i oss. Både i den situationen som vi känner av just nu, som det som skaver just nu, så kan han släcka den törsten, men också det allra djupaste som gäller hela livet och hela evigheten. Den här berättelsen fortsätter och avslutas med att kvinnan först förstår att Jesus är en profet, sen att han är Messias som hon och folket har väntat på. Hon ställer ner sin kruka, sin hink med vatten, med det vanliga vattnet. Och Johannes, tror jag, ger oss den bilden för att förklara att hon är inte törstig längre. Hennes djupare törst har släckts. Och hon går in i staden och berättar för folket, och många tror på hennes berättelse. Och sen går Jesus själv in i staden. Och efter det, när Jesus har varit i stan, så står det i Johannes 4:42. Nu är det inte längre vad du har sagt som får oss att tro. Alltså det är inte vad kvinnan har sagt som får oss att tro. Vi har själva hört honom och vet att han verkligen är världens frälsare. De hörde något, de förstod något, de upplevde något, så att de kunde säga att nu vet vi att han är världens frälsare. Han är den som kan rädda oss. För de mötte honom. Och det är den här predikan siktar på, att du ska få ett möte med Jesus. Att du får ett möte där din törst kan släckas. Där Jesus kan möta din ensamhet. Kan möta dig när du känner dig uttråkad, rädd, orolig, less, frustrerad. Både över coronaläget, men kanske också över andra saker. Eller kanske med den här frågan, var är Gud i allt det som sker i mitt liv och i världen just nu? Och den här texten inbjuder oss att smaka på och fyllas av det levande vattnet som Jesus ger. Han vill släcka både din och min törst med sitt levande vatten. Och just nu, idag, så kan du och jag få ta emot allt det Jesus vill ge till oss. Ska vi lovsångsteamet komma fram här? Vi ska alldeles strax gå in i en avslutning här. Jesus vill alltså möta dig där du är. Ge dig nytt hopp, glädje, frid, uthållighet och ny kärlek. Och vad som nu fattas dig. Han vill fylla dig med levande vatten. Han vill göra det i en hel evighet. Och nu ska jag göra något som inte skulle gå att göra på en vanlig gudstjänst. När ni alla är på plats i Korskyrkan. Jag skulle vilja be dig hämta ett glas vatten. Eller du kanske har ett glas vatten eller någon annan bägare framför dig. Men vatten som du kan dricka upp som en bön. Så vi ska alldeles strax ska du få gå och hämta vatten. Hasse ska spela lite. Och när du sen har hämtat vatten så ska vi be tillsammans. Och så ska vi dricka det som en bön. Att vi ska få ta emot Guds liv. Och att Jesus ska få släcka våran törst. Så jag ska hämta mitt vatten och så får du som är där hemma hämta ditt glas med vatten.
Om du nu är tillbaks i soffan eller fåtöljen med ditt glas med vatten, så ska vi, när jag dricker det här, eller när du dricker det här, när vi dricker det tillsammans, så är det här är bara ett vanligt glas med vatten. Men det ska vara en bön om att Jesus får komma också fylla dig med levande vatten. Så att du kan veta att han är världens frälsare. En bön att han får släcka din existentiella törst och fylla dig och möta alla de behov som du har. Och jag tänker, när man dricker ett glas vatten så känner man ju hur det rinner ner strupen och magsäcken. Och man kan tänka sig hur bara ett vanligt glas vatten ger liv till oss. För vatten är nödvändigt för vårt liv. Och det levande vattnet som Jesus ger, det som är Guds ande som också vill fylla oss, är nödvändigt för vårt liv. Så det här vattenglaset, det blir en bön om att Jesus ska komma och fylla dig med sitt liv. Herre, jag ber att vi nu alla ska få möta dig, fyllas av ditt liv, fyllas av din frid, fyllas av din glädje, fyllas av ditt hopp. Jag ber att du ska släcka våran djupaste törst idag, Jesus. Fyll oss med dig själv och med din ande. Vi vill ta emot dig och vi vill ta emot den gåva som du vill ge oss. Amen. Yeah.
du som kan fylla våra torra hjärtan, våra torra tankar, det vi bekymrar oss över, Gud. Alla de frågor vi har, Herre. Tack för att vi får lägga dem framför dig, Herre. Tack för att vi får komma till dig just nu, Herre, och verkligen säga, Herre, kom, fyll på, det är torrt. Fyll på så det flödar över. Tack för att det inte finns en viss mängd, utan det är överflödande vatten som du vill fylla oss med, Jesus. Tack, Jesus, att du hör våran bön, Herre. Och precis som kvinnan i texten, att det hon fick höra och det hon fick veta och det hon fick erfara, Gud, det kunde hon inte hålla tyst om. Det var hon tvungen att berätta. För när du fyller på och när det flödar över, så måste vi berätta och ge vidare. Hjälp oss, Herre, att inte behålla oss någonting för oss själva, utan dela med av det vi har fått erfara, Herre. I Jesu namn. Amen. Thank you.
hoppas att den här gudstjänsten har fått bli ett möte med Jesus och att han har fått släcka din törst och fylla dina behov och ge dig en längtan efter, precis som kvinnan vid brunnen, att få dela med dig av det du har fått till andra som finns runt omkring dig. Om du har något som du vill ha hjälp i bön för, så kan du gärna skicka ett mejl till bon@korskyrkanstockholm.se, så finns det människor som under veckan vill be för det. Vi ber tillsammans. Tack Far för att du skickade Jesus till oss. Tack för att du kom Jesus hit. Tack för att du ödmjukade dig till korset. Tack för att du har öppnat vägen så att vi får ett evigt liv. Att det är ett överflödande liv. Att du är den som känner oss, som ser våra behov, vår längtan, vår törst. Tack för att du är den som fyller den och att det är ett liv som flödar över. Att det är rikt och att det, hos dig finns en källa som aldrig tar slut. Tack för att det som du har talat till oss den här gudstjänsten. Tack heligande för att du är nära oss. Tack för att du möter den som allas våra behov, den som har fått en längtan, som också kanske inte har fått ett möte med dig igen och som längtar efter det. Tack heligande för att du gör det möjligt att säga ja till dig den här dagen, att säga ja till det här livet och dricka av ditt vatten. Amen. Nästa söndag så firar vi gudstjänst igen och då får vi göra det tillsammans på olika sätt. Och vi hoppas att du är med oss även då. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.